Hjärtligt välkommen tillbaka till Dekonstruktiv kritik efter sändningsuppehållet. Jag har saknat dig. Och jag som saknat dig heter Aron Flam. Hoppas du har saknat mig. Avsnittets gäst är journalisten och författaren Kajsa Norman som har skrivit boken Sverige, en alldeles svensk historia. Boken har hyllats i utländska tidningar, även sådana som står till vänster som brittiska The Guardian. I Sverige har den i den mån den alls fått någon uppmärksamhet mest sågats med fotknölarna. Det mest flagranta journalistiska yxjobbet stod SVT:s Erik Fichtelius för. Erik Fichtelius anses allmänt vara en gigant bland journalister i Sverige. Varför just den intervjun är ett så bra exempel på varför public service måste läggas ner. Det är helt enkelt inte möjligt att ha en rättvis debatt i Sverige så länge som public service existerar. Kajsa Normans bok handlar om händelserna på musikfestivalen We Are Stockholm då unga flickor sextrakasserades av organiserade gäng som praktiserade Taharush Jamea, en sorts fysisk jante från Mellanösterns arabiska delar där flera män omringar ett offer för att sedan sticka upp sina fingrar och eller annat i offrets kroppsöppningar. Hundratals män avvisades enligt polisen, men väldigt få av dessa händelser ledde till anmälningar. Men framför allt handlar inte en alldeles svensk historia om vad som hände på festivalen i sig, utan om mörkläggningen efteråt. Att Dagens Nyheter mörkade det som hände och varför det hände är välbelagt av Nyheter Idag, kontrollerat av norska tidningen Journalisten och nu genomgånget i detalj av Kajsa Norman. Länkar till samtliga artiklar och Kajsas bok samt intervjun med Erik Fichtelius kommer finnas på Dekonstruktiv kritiks hemsida www.aronflam.com. Men innan vi börjar vill jag tacka dig som stöttar Dekonstruktiv kritik via Patreon, Swish 0768-943737, 0768-943737, PayPal eller Bitcoin. Du är en individualistisk hjälte och det är tack vare dig som den här podden kan göras. Min affärsmodell är att jag producerar och publicerar, du betalar bara om du tycker om det och vill att jag ska fortsätta göra det, eller om du vill att jag ska fortsätta för att du hatar det av hela ditt hjärta och gillar den känslan med hyfsat jämna mellanrum. Så tack till dig som stöttar Dekonstruktiv kritik via Patreon, Swish 0768-943737, 0768-943737, PayPal eller Bitcoin. Alla sätt att donera på finns också på hemsidan www.aronflam.com eller i beskrivningen av avsnittet, oavsett vilken plattform du lyssnar på. Ett särskilt tack till dig som redan har förbeställt boken Det här är en svensk tiger. Du får ditt exemplar snart. Tack vare din beställning är första upplagan nästan slutsåld. Leveransen dröjer till slutet av augusti, som senast har jag fått meddelat av tryckeriet. Om du inte har beställt ett exemplar kan det alltså vara läge att göra det. Och då får du det absolut senast i slutet av augusti. Du vill inte vara den enda som inte läst den. Det vore ju lite pinsamt för dig. Så om du inte beställt ett exemplar, gå gärna in under fliken merchandise på www.aronflam.com och beställ ditt exemplar nu. När du är där är det lika bra att beställa en var till hela släkten, för ännu pinsammare än om du vore den enda som inte har läst den är ju om du dök upp på släktträffen och varje släkting har köpt en till er var utom du. Boken kommer att skriva om svensk historia sedan andra världskriget och därmed en del västerländsk historia. Utöver att också gå in på psykologi, filosofi, politik och ekonomi, som det anstår ett försök att förstå oss själva och vår värld. Det finns alltså goda argument att köpa boken utöver den där pinsamma situationen som uppstår när du är den enda som inte läst den eller köpt den i julklapp till dina familj och vänner. Utöver det vill jag också be dig om en tjänst. Jag skulle verkligen uppskatta om du kunde, när du ändå går förbi ditt lokala bibliotek, vilket jag antar är varje dag, sticka in huvudet och be dem att ta in boken och bjuda in mig på författarsamtal. Det är alltså bara gå in på ditt lokala bibliotek, be dem beställ, eller beställ boken, be dem ta in boken så att du kan låna den också. Det kan ju vara bra att ibland låna en bok om du inte vill slita på den du har köpt. Det vore verkligen asschysst och också ett bra sätt att sprida boken och bokens innehåll till alla svenskar, oavsett ålder, socioekonomisk status, etnicitet eller kultur. På hemsidan www.aronflam.com under fliken merchandise alltså. För nu ska det inte handla om Det här är en svensk tiger, utan om Kajsa Normans bok En alldeles svensk historia. Viktig läsning om du vill veta vad som hände efter händelserna på musikfestivalen We Are Stockholm.
hur Dagens Nyheter agerade och varför det är så viktigt att avfinansiera public service, vilket framgår i den intervju som Erik Fichtelius gjorde med Kajsa Norman. Intervjun kommer också att ligga på min hemsida för dig som är intresserad. Kajsa har skrivit flera böcker tidigare och har arbetat som journalist för flera svenska tidningar. Fram tills hon skrev En alldeles svensk historia har hon knappt uppmärksammats, och i den mån hon har det har det varit positivt i svensk media. Nu är det inte riktigt så längre. Intervjun med Kajsa publiceras som ljud, och både ljud och bild på YouTube. Njut! Välkommen till Dekonstruktiv kritik, Kajsa Norman. Och jag antar att vi kör den här intervjun på svenska då, eftersom Erik Fichtelius är mer känd i Sverige, om han är känd överhuvudtaget. Ja, så är det nog. Så är det nog. Och jag ser att du inte är i Sverige. Nej, jag befinner mig i Denver. Jag förstår det. Eller jag förstod att det var ett land som inte var Sverige, med tanke på att det är heltäckningsmatta bakom dig. Den för övrigt, då vet man aldrig om man blir loppbiten här. Det är ju så med heltäckningsmattor. Men, ja, nej. En parentes. Då vet jag det. I alla fall, jag har ju träffat dig tidigare. Full disclosure, som man säger på engelska. I samband med ditt svenska boksläpp. Av En alldeles svensk historia. Som hette någonting betydligt mörkare på engelska. Vad? Sweden's Dark Soul, The Unraveling of Utopia. Som man skulle kunna säga är en uppgörelse med en rådande svensk, med Kajsa Normans ord, monokultur i Sverige. Det är den svenska konformiteten som jag försöker skildra i den. Jag förstår. Och vad det innebär att vara svensk. Sverige och vad det innebär att vara svensk. Men jag tänkte börja med en mycket öppnare fråga, eftersom mina lyssnare inte har haft förmånen att träffa dig förut. Och det är, vem är du? Jag är journalist och författare, kommer från Hudiksvall ursprungligen, men flyttade ganska tidigt. Jag flyttade till Brasilien som 15-åring. Och sen så har jag egentligen ägnat mitt liv åt att resa och skriva. Skildrat mest diktaturer. Jag har skrivit tidigare om Zimbabwe, Venezuela, Sydafrika, Kuba. Jag förstår. Varför flyttade du som 15-åring? Gjorde du det själv då, eller med familjen? Liksom? Själv, ja. Själv? Jag växte upp i en väldigt liten småstad, Hudiksvall i södra Norrland. Och ville väl tidigt ut och se världen. Alltid varit nyfiken på andra kulturer och språk och sådär. Och så brevväxlade jag med en tjej från Brasilien. Och skrev till henne och frågade om det är så att jag kommer till Brasilien. Får jag bo hos dig då? Och hon sa ja. Och på den vägen var det. Det är ju en sak att du lyckas lura en brasiliansk 15-årig flicka att du ska få bo hos henne om du kommer. Men hur lyckades du lura dina föräldrar att du skulle få åka iväg, undrar jag? De var ju tvungna att skriva på pappret då, eftersom jag var minderårig. Men jag tror, jag menar, vi i Norrland är man inte så gästvänlig så. I alla fall inte där jag kommer ifrån. Så jag tror att de trodde att det var fullständigt otänkbart att den här personen skulle säga ja. De tyckte det var bra att jag skrev brev, att jag tränade min engelska. Så jag frågade ju dem då, om det är så att hon går med på det här, om hennes familj går med på det, får jag åka då? Och jag tror att de trodde att det var så orimligt och så långsökt att de skulle säga ja till att jag skulle kunna få bo där ett år. Så de sa att ja visst. Och då fick de ju hålla sitt ord ändå. Okej. Okay. All right. Ja, annars kan man ju också bryta sitt ord. Men jag förstår. Och sen, men du kom tillbaka till Sverige eller? Ja, jag kom tillbaka i omgångar och jag var tillbaka. Jag pluggade i Sverige bland annat. Just det, journalistik. Ja. Var då någonstans? Mittuniversitetet i Sundsvall. Och sen drog du ut i världen igen, eller började du jobba för en svensk media liksom? Lite både och. Jag har väl mest jobbat utomlands. Jag jobbar på Buenos Aires Herald i Argentina. Jag jobbar på PC World i San Francisco. I Sverige har jag jobbat mest vikariat. En sväng på resebilagan för Aftonbladet. Lokaltidningar,
frilansat lite här och där. Och hur kommer det sig att du började skriva om just diktaturer då? Det började med att jag gjorde min C-uppsats i journalistik om kubanska journalister som inte är regimtrogna då, och hur de gjorde för att få ut sina texter och vad de hade för arbetsmetodik och sådär. Och sen visade det sig då att många av dem som jag intervjuade för min uppsats sen blev fängslade i den här, det var ju en massarresteringsvåg där våren 2003. Och många av dem som jag hade träffat då dömdes till långa fängelsestraff. Och då blev jag ombedd av SILC, en svenskt internationellt liberalt centrum, som hade hjälpt mig med kontakter till de här journalisterna från början inför min C-uppsats då. Och de bad mig åka tillbaka och försöka ta reda på vad var det egentligen som hade hänt. Hur hade de det i fängelserna? Vad gjorde deras anhöriga för att få dem frigivna? Och det var egentligen tänkt att det här skulle bli en rapport, men så fick jag så mycket material som var liksom mer känslomässigt laddat då. Familjerna delade med sig av kärleksbrev från fängelserna och det var väldigt berörande historier som jag tyckte att jag fick med mig hem då. Och då, så då blev det en bok istället. Right. Och du har skrivit... Det var liksom startskottet. Och sen så har du gått vidare, du har skrivit om Zimbabwe. Ja. Och vad finns det specifikt att säga om Zimbabwe som gör det så intressant att studera? Den boken skrev jag 2010, så den har ju några år på nacken nu. Men det som var intressant då var väl att se hur det hade gått för den här nya koalitionsregeringen. Mugabe hade ju redan då haft makten i 30 år, hade förlorat valet, ville ändå inte lämna ifrån sig makten. Men gick då för första gången med på att i alla fall dela makt med Morgan Tsvangirai då, som skulle få bli statsminister medan Mugabe då förblev president, och så skulle de samregera. Och där var väl tanken att jag skulle åka ner och ta reda på, ja men hur gick det? Jag träffade Tsvangirai då bland annat och för att intervjua honom just om utmaningarna och jobba tillsammans med någon som man misstänker försöker döda en. Han blev ju utsatt för ett antal mordförsök som i alla fall han var övertygad om Mugabe låg bakom. Hans fru dödades, hans barnbarn hittades dränkt i en pool och så vidare. Så det var ju en väldigt svår samarbetssituation förstås. Men tanken var ju att skildra då hur det här gick och liksom oppositionens roll då i Zimbabwe vid den tidpunkten. Också ett stort bidragstagarland för svenskt bistånd, va? Ja, absolut. Ja, och det blev väl en del i boken lite grann att jag tittade på, jag ska inte säga att jag granskade några specifika projekt, men jag tyckte det var väldigt märkligt att det fanns ett antal bidragsprojekt som Sverige gav pengar till, men som man ändå inte ville åka ut och besöka. Och man hävdade då att det här handlade om, eftersom det var demokratibistånd så gick det inte att mäta. Och jag kommer ihåg specifikt, jag fick kommentaren att det här är inte som att gräva brunnar. Man kan inte mäta hur många brunnar, eller demokratibistånd är inte som att gräva brunnar då, när man kan mäta specifikt hur många man har grävt och så vidare. Utan man måste ta människors säkerhet på allvar, man måste, och det måste få gå före transparensen. Som andra ord så fanns det inte alltid några redovisningskrav, utan man pytsade ut pengar och litade på att det här gick då till de här demokratiaktivisterna. Och man satte också upp krav att för att få bistånd så var man tvungen att stötta oppositionen, vilket gjorde att oppositionen blev... Alltså på pappret hade ett starkare stöd än vad den kanske hade i praktiken. Vilket sen också visade sig då i följande val. Men nu är ju Zimbabwe tack och lov ett demokratiskt paradis på jorden. En riktig utopi. Så det är ingenting... Så nu kan vi ju mäta och konstatera att biståndet från Sverige faktiskt gjorde nytta. Och precis där det skulle. Och sen har du skrivit om hjältemyten i Venezuela också, antar jag. Ja. Varför just hjältemyten? Ja,
Jag åkte dit med uppdraget att skriva en bok, men vad det skulle handla om var väl inte helt klart. Men det jag tyckte var intressant var just den här hjältemyten och hur, men alla länder har sin har någonting som man gärna vill se i en ledare. I Sverige ska man vara folklig till exempel. Men i Venezuela så är det just det här hjälteappealet är väldigt viktigt. Att folk ser en som någon form av släkting till Simon Bolivar helst då. Om man tittar på de ledare som har varit nu på sistone så har de nästan alla då försökt framhäva på vilket sätt de är släkt med Simon Bolivar eller vilka gemensamma nämnare det finns då med den gamla befriaren så att säga. Så det lever väldigt starkt i deras kultur och har präglat deras politik också väldigt tydligt. Jag såg en gång vad som påstods vara Simon Bolivars svärd på ett museum. Hur ställer det mig i förhållande till Venezuelas presidentpost? Liksom? Hur långt ner på listan är jag då? Ja, men du är nog en av de svenskar som skulle ha störst chans kanske. Gärna om du har rört svärdet också. Nej, det var inne i en glasmonter. Men det rörde vid mig kan man säga. Ja. Det berörde dig, det kan räcka. Det är väl ett mer korrekt sätt att uttrycka det på. Men okej, okay, så hur kommer det sig att du vände den här blicken mot Sverige då? Jag skrev en bok om Sydafrika också. Och den kom ut 2015 i Sverige, Bron över Blood River. Och kom ut året efter i Storbritannien och så småningom även i Sydafrika. Och den handlade då om de vita afrikandernas uppgång och fall. Och efter den hade släppts i Sydafrika så var det en afrikan som hörde av sig till mig. Och var missnöjd med hur jag hade porträtterat hans folk. Och det är klart man kan få feedback och alla är inte alltid nöjda och sådär. Men hans kommentar skavde. Han sa att Sweden's greatest export is unsolicited advice. You should start by taking a look at your own country. Och jag tänkte en del på det där och här liksom reste jag runt i världen och försökte hitta svagheter och fel i andra länders demokratisystem utan att då ha gjort något ärligt försök att gräva i min egen bakgrund. Vi ska bara förklara för de som inte är så bra på engelska att unsolicited advice betyder råd som ingen har efterfrågat. Alltså Sveriges främsta export är råd som ingen har efterfrågat och du borde börja med att ta en titt på ditt eget land. Och så här i efterhand, efter att du har tagit en titt på ditt eget land, vet du var det där citatet kommer ifrån? Ja, jag tror han citerade Huntford. Roland Huntford har också, för det upptäckte jag sen att han säger samma sak där, mer eller mindre. Inte det här med att man ska titta på sitt eget land och sådär, men Huntford var ju också sydafrikan, så det kanske kommer därifrån, även om han var verksam i Storbritannien då. Jaha, det visste jag inte. Det var ny information för mig, tack så mycket. När i ditt researcharbete stötte du på Roland Huntford? För han har skrivit en bok om Sverige som heter The New Totalitarians, som jag tror kom första gången runt 1973. Ja, 71 tror jag att det 71. Var till och med. Okay. Ja, men tidigt 70-tal där. När jag väl bestämde mig för att jag ville skriva om Sverige så började jag läsa förstås en massa. Också historia, om jag ska vara helt ärlig, så var mycket av vår svenska historia som jag upplevde att vi aldrig riktigt fick utbildning om i skolan och som jag var tvungen att läsa in mig på liksom för första gången. Vilket kan tyckas lite tragiskt kanske, men så var det. Och kanske därför också som det tog 2 år att skriva den här boken. Är det något exempel på svensk historia som du inte fick i skolan som du tycker att du hade som du fick från utländska källor då, eller? Nej, inte från utländska källor, men till exempel Sveriges roll under andra världskriget. Det kände jag ju till när jag började arbetet med boken, men jag kände inte till omfattningen och hur mycket vi ändå faktiskt indirekt hjälpte Nazityskland. Det var ju ingenting som man tog upp i skolan på min tid. Den diskussionen kom väl igång sent 90-tal om jag inte missminner mig. Men när jag gick i skolan så var det här fortfarande ingenting man pratade om.
Massteriliseringarna var inte heller någonting man tog upp. Svensk kolonialism i den utsträckning vi, de få kolonier vi har haft. Inget av det hade jag läst i svensk skola. Nu kanske det är annorlunda, men det, för mig var det en hel del som var nytt där. Jag tror att det mest är klimathets nu för tiden. Och sen håltimmar för att kunna leva ut dödsångesten, så att säga. Och det är möjligt att jag har fel, så du behöver inte citera mig på det. Men via Huntford till din bok. För din bok handlar ju inte... Du citerar ju Huntford rätt flitigt i din bok. Men boken utgår från nutid, inte från Huntford. Och det är... Nej. Mm. Förlåt. Precis, boken är ju, jag försöker skildra då svensk konformitet och jag gör det genom att berätta historien om ett brott och så har jag två huvudpersoner och så väver jag deras berättelser då med några kapitel svensk historia bara för att ge läsaren ett sammanhang liksom, kanske framförallt den utländska läsaren då en historisk kontext. Men jag behöll mest av historiken även i den svenska versionen just för att min förläggare tyckte att mycket av det här behöver även gemene svensk påminnas om. Jag antar att det var huggsexa om den här boken, för jag vet att den gavs ut på engelska först. Ja. Och sen så lät du de stora svenska förlagen buda för att se vem av dem som skulle få ut den. Så det landade till sist på... Mondial. Just det stora kända förlaget Mondial. Det var ju ingen som var intresserad, föga förvånande kanske. Vi är inte så bra på att intressera oss för... Jag tror vi vill gärna höra när Sverige är bäst i världen, när vi toppar olika listor. Men när det är en mindre smickrande bild så är vi inte så intresserade generellt. Men ja, men den kom ut på Mondial och brottet då, det är de här sexuella övergreppen som ägde rum på We Are Stockholm-festivalen 2015. En ungdomsfestival som arrangeras av Stockholms stad. Och det var inte själva brottet i sig, alltså inte själva övergreppen i sig som jag tyckte var intressanta då. Utan, för det hände ju överallt ofta. Men det jag tyckte var intressant var att det kunde gå 5 månader utan att allmänheten fick kännedom om det här. Trots att det ju senare då framkom att många på plats hade bevittnat det. Det fanns poliser, det fanns ordningsvakter, föräldrar. Och ändå så förstod alla instinktivt att det här kunde vi inte prata om. Och jag tänkte att om jag kan förstå hur det kan bli så. För jag tror att det är någonting unikt svenskt. Jag tror jag kan inte komma på något annat land där man skulle kunna se en liknande utveckling. Och jag tänkte om jag kan förstå vad det här beror på, då har jag också upptäckt en viktig pusselbit då i vad det innebär att vara svensk, vad som kännetecknar oss svenskar. Och det var inte första året de här övergreppen skedde på det här festivalen heller, utan det hade pågått i flera år, eller hur? Ja, det kom ju senare fram då att det hade pågått i flera år. Stockholms stad hade ju känt till det. Unga tjejer hade skrivit in, mejlat till Stockholms stad och berättat om vad de hade blivit utsatta för. Och i de här interna mötesprotokollen som DN senare publicerade utdrag ur så framkom det ju att man kände till problematiken. Men att man då satsade på att försöka lära tjejerna att sätta gränser och att utbilda då personalen på plats i hur man skulle bara uppmärksam på det här. Ja, de producerade gummiarmband. Ja, det kom, ja, precis efter den här festivalen 2015 så tror jag att det var nästa move. Ja, det var nästa move. Men grejen är den att så de här övergreppen skedde på den här festivalen och flera personer försökte larma svenska tidningar. Och då framförallt DN, eller hur? Har jag förstått saker rätt? Ja, DN är det fall där vi vet att de fick ett tips som de faktiskt bearbetade. Sen kan ju andra tidningar ha fått det också men valt att inte gå vidare med det och då är det svårt att veta om tipset faktiskt gick fram så att säga. Men personen som jag, en av de personer som jag skildrar då är ju en psykolog
som befinner sig på den här festivalen tillsammans med några yngre släktingar och några poliser som han känner sedan tidigare. Och han står och snackar med dem och de bevittnar då hur de här övergreppen äger rum. Han följer med de här polismännen när de försöker agera på det här och får ju bevittna deras frustration men också då vad som händer på plats. Och förväntar sig sen då att det här ska bli en stor nyhet. Men när ingenting kommer då så hör han av sig, kontaktar DN, berättar om vad han har bevittnat och blir sen då uppringd av en journalist. Och när han då nämner att han upplevde det som att huvudsaken av de här misstänkta förövarna var ensamkommande flyktingbarn, så upplever han att journalisten tappar intresse. Där står ju ord mot ord. Hon menar på att hon inte alls tappade intresse. Men hur som haver så säger hon att hon ska kontakta den här polisen. För psykologen då förmedlar ju poliskontakter som kan bekräfta hans uppgifter. Men så blir det ingen story. Och veckorna går och månaderna går och sen inträffar Köln. Vad är det som händer i Köln? Ja, nyårsafton i Köln så var det ju också många kvinnor som utsattes för övergrepp i anslutning till tågstationen i Köln. De blev omringade av stora gäng och ofta då sexuellt utsatta eller antastade eller ja, på något sätt då ofredade eller våldtagna. Och det här ger ju stora rubriker över hela Europa och även i Sverige. Och man går ut och det fick väl lite olika reaktioner, men på DN så gick man ju ut och sa att det här var ett stort svek mot offren, att det tog flera dagar för tysk media att rapportera det där. För även i Tyskland då så blev det en viss fördröjning. Det tog 5 dagar innan den här nyheten nådde ut till allmänheten. Och man sa ju sen då att man var rädd att det här skulle spä på främlingsfientliga strömningar. Men till slut kom det fram, statliga tv-kanalen gick ut och bad om ursäkt för att det hade tagit så här lång tid då, de här dagarna, polischefen fick avgå och det blev ju konsekvenser då. Men i Sverige var man ju också upprörd över det här och DN skrev då att det var ett stort svek mot offren. Och så får då psykologen ett samtal från den här journalisten som säger att du, det här tipset du hörde av dig mig i somras, nu skulle vi vilja köra på det. Nu skulle vi vilja göra något av den här storyn, så kan du tänka dig och berätta igen. Varpå han då blir förbannad och tycker att det här är liksom höjden av hyckleri, att man sitter och kritiserar då tysk media för att inte ha berättat om de här övergreppen, medan man själv då har känt till liknande övergrepp i 5 månader som man inte har berättat om. Så han kontaktar då Jean Frick på Nyheter Idag. Och Jean kör då storyn att DN kände till det här men valde att inte berätta. Precis. Och din bok går igenom dels det här, själva händelserna. Men du berättar också om Jean som person. Och så har du ett exempel på en svensk invandrare som verkligen har överanpassat sig till Sverige. Varför har du valt de här två personerna att illustrera dina poänger med? Jean blev ju intressant främst då på grund av hans roll i att det som hände på den här festivalen kom till allmänhetens kännedom så att säga. Jag träffade honom första gången i Almedalen sommaren efter att det här hade blivit en stor nyhet då, 2016. Då jag var och lyssnade på ett seminarium som hette Ljuger medierna om migration, misstro och mörkning. Och där pratade man om just uppkomsten av vad man kallade då så kallade invandringskritiska sajter, alternativsajter. Man hade bjudit in representanter från etablerad media. Sveriges Radio var där, Gefle Dagblad, man hade tagit in en forskare som fick redogöra för vad som driver sådana här sajter. Och efteråt så gick jag fram till den här forskaren och frågade, men hur kommer det sig att man inte
att ni inte har bjudit in någon representant från de här sajterna som ni står och pratar om. Och då säger han att nej, men det var inte mitt beslut, men Jean Frick som driver nyheter idag sitter där om du vill prata med honom. Och då pekar han då på Jean som sitter där på första raden, har liksom rest hela vägen till Gotland, är närvarande för att lyssna på det här seminariet. Men han får inte medverka, han får liksom inte ge sin sida av saken. Och det i sig tyckte jag var väldigt anmärkningsvärt. Det strider ju mot all liksom, god publicistisk sed i västvärlden. Att man står och pratar om någon som vill ge sin mening, som är på plats och ändå utestänger då vederbörande. Så det gjorde att jag blev väldigt nyfiken på Jean. Och gick då fram och pratade med honom, och det var så vi kom i kontakt. Och han var ju förstås angelägen om, han hade ju erbjudit tillgång till sina källor och till sitt källmaterial egentligen vitt och brett, vem som helst som ville kolla upp hans story istället för att bara avfärda den. Men det var bara, så vitt jag vet, en norsk journalist från den norska branschtidningen Journalisten. Som nappade på det här erbjudandet och liksom gjorde kollen och gjorde en egen story. Så Jean var förstås intresserad av att föra ut liksom det arbete han hade gjort och att någon skulle på allvar titta på hans källor. Men jag blev även intresserad av, men vem är då Jean? I en kultur där det hårdaste straffet vi har är ju social utfrysning. Och vad krävs det då för sorts människa? För man vet ju att om man gör något sånt, att hela samhället, hela det etablerade samhället kommer ju vända sig mot dig i det läget. Så jag ville försöka förstå, vem är då Jean Frick? Och vad gör honom immun, som det verkar, mot den här typen av social stigmatisering? Och vad var det som gör just Jean Frick så immun mot den här typen av stigmatisering? Jag vet inte om det är en faktor, men jag försöker ju skildra hela hans liv då för att man ska få någon form av bild av vem han är. Han är ju själv uppvuxen i någon form av utanförskap, kan man väl kalla det. Han växte upp i Killeberg, gränstrakterna Småland, Skåne. Son till en polsk judinna och en resande, alltså vad man förr då brukade kalla för tattare. I ett litet samhälle där det på 80-talet i princip räckte med att man hade mörkt hår, mörka ögon, osvenskt namn och en familj som var helt oförmögen att anpassa sig efter den här jantelagen och den lokala svenssonnormen som rådde där för att man skulle bli utanför. Ja, ett exempel från hans barndom då, att hans pappa brukade köra såna här vräkiga amerikanare, stora bilar, spelade alltid hög musik och brukade parkera tvärs över tre parkeringsplatser utanför det lokala ICA, bara för att han ville provocera liksom byinvånarna. Och det var ett väldigt osvenskt beteende, om man ska kalla det, och störde såklart folk, och det här gick ju då ut över Jean. Han blev kallad svartskalle, jävla tattare och hem till Polen. Den typen av skällsord då, fastän han var född och uppvuxen i Sverige. Ja, men också med en sån förebild som fadern, hade det inte varit mer imponerande om Jean hade blivit en klassisk medelsvensson som inte klädde sig i Adidas byxor på offentliga tillställningar och kanske körde en nyare Volvo än de där skrotbilarna han lyckas bygga ihop själv? Ja, kanske, jag vet inte. Det verkar som att han inte har gjort revolution. Förstår du vad jag menar? Och det gör mig lite orolig. Man kunde förutsäga att det skulle gå därhän, menar jag. Alltså, min far parkerade familjens Volvo inom de rutor som anges för bilars plats liksom. Det är det jag gör uppror mot. Så du borde ha skrivit om mig. Anywho. Den här Samvel som du skriver om är den andra huvudkaraktären, kan man säga. Och han har inte velat ha lika mycket uppmärksamhet och får kanske inte lika uppmärksamhet när det skrivs om din bok, därför att Jean stjäl all hans oska, så att säga. Men jag tycker att det var en väldigt intressant karaktär. Kan du berätta lite om Samvel? Samvel är armenier.
liberal, kommer till Sverige egentligen i jakt på sitt spirituella hemland, kan man säga. Han växer upp i Armenien som, han är albino, så fysiskt så står han liksom ut från omgivningen och känner sig alltid utanför. I ett land då där de allra flesta, jag tror 98%, de är väldigt etniskt homogena, och 98% är liksom armenier, mörkt hår, mörka ögon, och han då som blond och blåögd och väldigt ljus står liksom fysiskt ut, blir kallad dansken hela sin uppväxt, och utvecklar då tidigt en liksom förkärlek för skandinavisk kultur också. Kanske hoppas han att det är där han liksom, att det är lite av en ful ankungen historia, att han försöker hitta sitt, ett ställe där han då skulle passa in bättre. Så han intresserar sig tidigt för Greta Garbo, blir hans idol. När alla andra tittar på Friends så tittar han på gamla Garbo-filmer. Han läser Strindberg, han liksom studerar svensk historia, läser, tar del av svensk kultur och utvecklar den här kärleken på avstånd, kan man säga. Och sen då så hittar han ett sätt att komma till Sverige. Han kommer in som student i Lund och flyttar då så småningom. Och gör verkligen allt och mycket mer därtill för att passa in. Han lär sig felfri svenska. Numera låter han som en lundensare. Igen fortsätter att fördjupa sig i kulturen. Han har som mål att ingen ska behöva anpassa ett samtal efter hans närvaro. Så han ser till och med gamla tv-serier, alltså för att plocka upp alla de här kulturella referenserna så att han ska kunna passa in helt och hållet, och man aldrig ens ska förstå att han inte kommer från Sverige då ursprungligen. Ja, och jag har ju träffat honom och kan intyga att han har av någon outgrundlig anledning på riktigt, alltså det går inte att förstå att han skulle vara någonting annat än svensk. Nej. Han har verkligen tagit åt sig. Och sen blir han utkörd här. Han får inte vara kvar. Precis, han blir utvisad. Ironiskt nog så får han sitt brev då han ansöker om permanent uppehållstillstånd och han ansöker om arbetsvisum. Och samma dag som han får sitt första avslag, så att säga, samma dag som han får sitt första riktigt relevanta jobb. Han har jobbat hela tiden, men ett jobb då som är relevant för hans akademiska examen. Som hotar fackens ställning, kan man säga. Ja, han får i alla fall avslag och han blir utvisad då på grund av otillräcklig anknytning. Därför att han har inte lyckats göra någon med barn och han har inte gift sig. Eller attackerat en amerikansk rappare här på besök. Vilket också kan vara en förutsättning för att få uppehållstillstånd. Men genom de här personerna så visar du dels då vad som krävs för att komma in i det svenska samhället. Och du visar rätt tydligt att det går inte riktigt. Nej, alltså även någon som Samuel, som man tycker, för ofta skyller vi på att det är svårt att komma in i det svenska samhället om man ser annorlunda ut eller man låter annorlunda, eller det liksom blir omedelbart uppenbart att man inte är svensk från början. Och därför tycker jag att Samuel är så intressant, för vad händer då om man tar någon som fysiskt passar in, alltså han står inte ut på något sätt och blond blåg och pratar felfri svenska. Vilka hinder kvarstår då för att man ska uppfattas som svensk och känna sig som svensk? Så får man liksom följa hans resa då och hur han upplever att han blir mer och mer passiv. Det här med att man ska liksom inte tänka själv, utan det finns ett rätt svar för allting. Förutom då i sociala situationer då det finns ett rätt svar men ingen vill berätta det för dig. Så han har flera historier av situationer där han känner att nu gör jag någonting fel. I början då när han försöker anpassa sig. Han märker på människorna runt omkring att han gör någonting på ett felaktigt sätt. Men när han frågar så får han inget svar. Utan då säger han, nej men vad som du är, det finns inget rätt sätt. Utan här liksom, allt är okej så. Så det här att försöka känna av hur han ska bete sig då.
för att själv då försöka lista ut vad som är rätt sätt, om man ska kalla det. Ja, nej, jag tror att jag själv som har vuxit upp här med föräldrar som är födda här, fortfarande är det någonting som saknas. Därför att under den här veckan när Sverige stängde gränsen, också 2015, då var det, alltså, det var som att jag kunde känna det kollektiva medvetandet vrida sig 180 grader. Men samtidigt så kände jag mig också extremt utanför. Det var liksom ingen debatt, ingen diskussion, ingenting. Det var bara extremt tyst den veckan, eller en och en halv vecka ungefär. Och man bara liksom, det var som att det är extremt svårt att beskriva. Det här upplevde ju Samuel också personligen då, så att säga. För han hade ju lärt sig då att, men i Sverige så finns det ett rätt svar, det finns ett rätt sätt, det är liksom en linje som gäller. Men han var inte heller förberedd på att det här skulle svänga så fort. Om det ens kunde svänga. Och det blev väl hans liksom första upplevelse med när åsiktskorridoren svänger, när han kunde betrakta det här och faktiskt se det hända. Vilket var väldigt omskakande för honom. Det kan jag tänka mig, eftersom han flydde från vad han ansåg vara misär och diktatur och ett socialistiskt systems förfall till vad han trodde var en liberal västerländsk demokrati. Eftersom landet i fråga har gått runt i världen de senaste 80 åren och påstått sig vara en liberal västerländsk demokrati. Då blir det ofta så att utlänningar inte riktigt hänger med i svängarna alla gånger. Men ja, och sen det verkliga brottet då i din bok, det är DNs mörkning. Det är samhällets tystnad, den här kollektiva tystnaden. För det var ju inte bara DN, utan det var ju, men egentligen hela samhället. Det var inga andra medier som rapporterade heller. Det kom ett litet kort inslag i Sveriges Radio innan festivalen började, där en företrädare för festivalen då berättar att man har stora problem med sexuella övergrepp. Men sen görs, och det här sänds då 5 på morgonen, sen görs ingen uppföljning överhuvudtaget. Det är ingen som ringer och frågar, ja men hur gick det då? Ni skulle lära tjejerna att sätta gränser för att få bukt med det här. Hur gick det? Blev det bättre? Skedde det några övergrepp? Den uppföljningen gjordes inte. Så det var ju inga medier som rapporterade om det här. Polisen skrev ju det internt, men de gick ju inte heller ut och informerade allmänheten om det här. Stockholms stad kände ju till det, de gick inte heller ut och informerade allmänheten. Det fanns ju till och med mina föräldrar, ett offer som jag intervjuade, hennes pappa uppmuntrade inte henne att berätta historien förrän han läste om det i DN 5 månader senare. För då var liksom signalen ut att okej, nu kan vi prata om det här. Så det här, den här kollektiva tystnaden och den här ängsligheten i den svenska kulturen, att konformiteten helt enkelt, att vi vågar inte prata om det här förrän vi får den här givna signalen som du beskriver, när det liksom allting vänder, och då kan vi prata om det, och då pratar vi inte om någonting annat. Men det är det som är det svenska samhällets brott, skulle jag säga. Och den signalen i just det här fallet fick Sverige inte riktigt, eftersom Chang förekom väl DNs publicering? Precis. Så DN får informationen, de sitter på den tills de, alltså för instinktivt vet ju alla svenskar som du säger att vi sitter på det här tills alla är redo att prata om det. Vi måste vänta på att den som är absolut allra sist i klassen har hunnit ikapp alla andra. Och sen så kan vi då ta fram projektorn och visa bilderna. Men Chang förekommer ju allt det här och publicerar, och då blir det ju en annan fråga istället. Precis, Chang kör då storyn DN mörkade sexövergrepp. Var på följande dag kör DN storyn polisen mörkade sexövergrepp. I det läget så finns det ju ingen längre som kan hävda att de här sexövergreppen inte har ägt rum. Och att de har ju uppenbarligen undanhållits från allmänheten i 5 månader. Så nu handlar det ju då om vem är ansvarig för det här. Och där menar ju pressen då att det här är polisens ansvar. Men polisen själva säger ju att ni brukar ju aldrig förlita er på våra pressreleaser annars.
presschefen varje lander pratar med varenda kommunikatör i organisationen och får till svar att ingen har fått något samtal från någon inom media där man har försökt bekräfta eller dementera de här uppgifterna då, som det här tipset som ju bevisligen gick fram. Så vilka ansträngningar har man då gjort för att bekräfta det här? Och han menar ju på att hade pressen velat knäcka den här storyn så hade de visst kunnat göra det. Sen att de inte själva la upp det på sin hemsida och berättade aktivt att det här har hänt, det kan de ju få kritik för. Men det är samtidigt inte polisens uppgift att servera journalisterna nyheter, utan de måste ju göra sitt jobb. Ja, de måste granska makten, och polisen ska ju vara en sån makt liksom. Ja. Och vid det här laget så vet alla att det har hänt, förlåt, vad sa du? Hade polisen ljugit om det här, om journalister hade ringt och frågat och de hade ljugit om det, då hade man kunnat säga att polisen mörkade. Men så vitt vi vet så fick polisen aldrig frågan. Okej, så, men att sexövergreppen ägt rum, det är numera, det är fastlagda historiska faktum. Ja, ja, sen då när DN skrev om det här och sa att polisen mörkade, så publicerade ju de till exempel utdrag ur polisens interna rapporter där det här framgår då med all önskvärd tydlighet. Man får ju också befälhavare från, som var i tjänst under både 2015 års festival men också tidigare festivalår, som då vittnar om att ja, det här är ett stort problem. Man vet inte hur man ska hantera det, för det är så stora volymer att man har då fokuserat på att avvisa misstänkta förövare snarare än att arrestera på plats. Det får tjejer som vill medverka till någon anmälan, för de är så uppjagade och traumatiserade förstås när det här har inträffat. Men det är också svårt att se exakt, okej, det här gänget omringade mig, men vem gjorde vad? Är också svårt att utröna då när det här äger rum i publikhavet. Så det finns en mängd då, aspekter som gjorde att det blev svårt att göra rätt saker av det här, att verkligen ställa förövarna till svars. Men att det har ägt rum är ju ingen som tvivlar på längre. Ja, inte riktigt, därför att du blev ju intervjuad av Erik Fichtelius. Ja, just det. Jag har nämligen gjort en parodi på den intervjun där jag läser. Och jag vill också säga innan jag börjar med de här frågorna att jag har faktiskt bjudit Erik Fichtelius till dekonstruktiv kritik för att prata om just intervjun med dig. Han fick två inbjudningar, han svarade inte på den första och han tackade sen nej på den andra. Och det var efter det jag gjorde parodivideon av intervjun mellan er två och hans bok då, som han har skrivit om journalistikens gyllene regler. Just det. För du har ju pluggat journalistik. Ja. Och då har ju du läst Erik Fichtelius bok. Det stämmer. Varför det? Därför att det är kurslitteratur på de flesta journalistutbildningar som jag känner till. Erik Fichtelius har ju också myntat begreppet konsekvensneutralitet, som jag är en stor anhängare av. Det vill säga att om någonting är sant och relevant så ska man rapportera om det utan att ta hänsyn till vem som eventuellt gynnas eller missgynnas av rapporteringen. Det är en viktig princip tycker jag, och den är han fader till så att säga, eller i alla fall begreppet som sådant han myntat. Eller har han översatt det från engelska? Ja, det vet jag inte. Han har översatt det från engelska. Okej. Han har inte kommit på det. Han har inte kommit på det. Men han är på något sätt din idol. Jag har pratat med flera journalister som älskar Erik Fichtelius. Och det gäller inte bara på senare tid. Det gäller överlag. Hans namn dyker upp ibland. Han är något av en nestor inom svensk journalistik. Ja, så är det. Så det måste ju ändå kännas fint att få en intervju. Eller bli intervjuad av Erik Fichtelius. Det var ju en mycket märklig upplevelse den där intervjun. Men ja, nej, jag var glad över det. Jag var särskilt glad. Jag blev inbjuden då till Politik i Bokhylland för att prata om min bok. Och blev särskilt glad när jag fick höra att det var han som skulle vara intervjuare. Just därför att jag har, som du säger, jag ser upp till honom. Jag har studerat honom vid Journalisthögskolan. Och tyckte att det skulle vara spännande att få träffa honom men också bli intervjuad av honom. Så hur gick intervjun då?
Ja, det var bisarrt. Han ville inte, som jag upplevde det, inte alls prata om boken, utan snöade väldigt tidigt in på de här sexuella övergreppen. Att jag skulle ha hävdat att alla förövare var afghaner, vilket jag inte har hävdat. Och det handlar inte, min bok handlar överhuvudtaget inte om förövarnas eller de misstänkta förövarnas etnicitet, utan det handlar ju om, som vi just har gått igenom, det svenska samhällets brott, att man inte ville berätta om det här därför att man, polisen bedömde att den stora majoriteten förövare var ensamkommande flyktingbarn, och förmodligen så var det på grund av det som man då inte ville köra den här storyn. Men Erik Fichtelius hävdar ju att de här övergreppen kanske överhuvudtaget inte hade ägt rum, därför att det inte hade blivit då rättssaker av dem. Vilket jag tyckte var väldigt märkligt, att man liksom år 2019, efter allt som har hänt, efter hela MeToo-rörelsen, att man kan sitta i ett land som utger sig för att vara världens mest feministiska, sitta i statlig tv och bli intervjuad, och ja, jag blev helt ställd, om jag ska vara ärlig, när han då försöker hävda att nej, men de här övergreppen har aldrig ägt rum. Och sen då går SVT ut med en rättelse där man säger att nej, det förekom sakfel, därför att det är inte så att det inte har blivit någon rättssak, det har faktiskt blivit en dom har fallit, vilket ju då låter, tycker jag, som att okej, det var en tjej som blev utsatt då, alla de andra, de har ljugit då, eller vad ska vi dra för slutsats av det? Ja, det är den slutsats man drar om man inte känner till någonting innan. Och sen så ser man den här intervjun och inte är programmerad att automatiskt hata vita medelålders män, vilket Erik Fichtelius råkar vara en. Så tycker man ju att ja, men han kanske har en poäng här. Han börjar ju i och för sig lite svajigt genom att beskriva till exempel Dagens Nyheter. Jag kan läsa upp citatet för dig här, så får vi se vad du säger. Och du behöver inte oroa dig. Lyssnarna kommer kunna ta del av hela intervjun. Jag har nämligen laddat ner den illegalt och kommer ladda upp den på min hemsida i en egen videospelare. Så de kommer inte kunna ta ner den. Och jag ser den delvis som min, för de stjäl ändå våra skatter för att finansiera sin verksamhet. Så jag... Det här med upphovsrätt och SVT, jag vet inte riktigt om de kan hävda det. Men ja. Citat Erik Fichtelius till dig. Att landets största tidning med berått mod av politiska skäl undanhåller en nyhet, det är vad du påstår. Slutcitat. Det är en öppen fråga. Nej, det är hans fråga till dig. Ja. Och en av dem... Precis som du säger nu, en av de regler han säger är att man ska ju ha så öppna frågor som möjligt när man är journalist. Det här är ju för det första en väldigt stängd fråga, och för det andra, märker du faktafelet? Ja, visst. Landets största tidning. Dagens Nyheter är inte landets största tidning, har inte varit i mätningar på flera år. Tredje eller fjärde plats som bäst, men Erik Fichtelius, han målar upp Dagens Nyheter som Sveriges största tidning. Varför? För i hans huvud är det antagligen. Sen så säger han saker som, det här är också ett citat. Jag har varit utgivare i decennier. Lite för att sätta dig på plats och visa hur mycket han själv... ja, och sen så säger han till dig på ett rent mästrande sätt, citat, oerhört tunt påstående, påstår han att din bok är. Den är väldigt väl researchad. Jag har faktiskt gjort nedslag i din notförteckning. Och jag begär inte en erratalista, Kajsa. Det jag tyckte var mest upprörande där var ju att han sa att du bygger din bok på två anonyma vittnen, säger han vid något tillfälle. Mm. Eller om man till och med säger ett anonymt vittne. Och så är det ju absolut inte. Jag menar, jag inleder boken med skildringar då från den här psykologen och polismannen som jag, de två är anonyma. Men deras påståenden är ju inte på något vis, grundas ju inte på bara vad de säger. Jag menar, det finns ju polisens interna rapporter. DN har ju själva använt mycket av det här källunderlaget som
som sen kom fram. Då har Stockholms stad interna mötesprotokoll. Du har mejlkorrespondensen fram och tillbaka. Du har poliser som under namn sen har gått ut, som inte alls är anonyma, som har varit liksom ansvariga för de, säkerheten vid de här festivalerna, som går ut och pratar om det här. Så det är ju inte så att, att källunderlaget för att de här övergreppen har ägt rum bara hänger på de här två anonyma vittnena. Det är ju direkt felaktigt. Ja, fast Erik Fichtelius hävdar att, att det har inte ägt rum. Och SVT håller med honom om det. Så är det faktiskt nu. För, det låter ju lite svårt att man säger det ägt rum i ett fall då. Men alla de andra som blev utsatta, eftersom, eftersom svensk rättsväsende har misslyckats med att de ska få rättvisa i det här fallet och att det ska bli några juridiska konsekvenser, så har det här aldrig hänt. I Erik Fichtelius värld är det så att har det inte blivit en rättssak av hans semester, då kan han inte visa bilder för sina grannar och släktingar, därför att den har inte ägt rum. Alltså, jag, nej men det, alltså det är verkligen löjligt, för det här är han, så här, ska jag läsa upp citat som jag har skrivit ner från den här intervjun, så får du, du får kommentera dem efterhand. Då är min fråga till dig, om svagt belägg, ska man överhuvudtaget i en nyhetsrapportering om misstänkta brott lyfta fram etnicitet? Om det, svagt belägg. Det är direkt citat Erik Fichtelius till dig. Precis. Och det är ju två helt separata saker. Pratar om att det är ett svagt belägg för att övergreppen har ägt rum, eller är det frågan, ska man lyfta fram etnicitet? Och jag tror jag valde i det här fallet i intervjun att svara på den senare delen då, vilket det här med etnicitet. Och jag säger då att när det är relevant, men det får man bedöma från fall till fall. Men det är inte det min bok handlar om. Vilket det heller inte är. Jag menar, det är anledningen till att DN inte ville köra den här storyn, det kan de ju bara svara på själva. De säger ju själva att de inte kunde få det här bekräftat då, officiellt utåt sett. Men jag har ju bandinspelningar där den här journalisten och psykologen samtalar, där hon säger att det handlade om att man gick inte igång på storyn. Det är hennes direkta citat. Jag kan läsa upp. Exakt, jag har ju transkriberat de här bandinspelningarna. Och då säger hon så här, när psykologen ringer upp och frågar varför man, hur man kunde låta bli att köra den här storyn, så säger hon, jag har lämnat över det här till Stockholmsredaktionen där det hör hemma. Sen har Stockholmsredaktionen gjort bedömningen att de inte vill göra det. Jag tycker att det var tråkigt. Och då frågar förstås psykologen hur de kan göra den bedömningen. Och då svarar hon, redaktören på Stockholmsredaktionen gick inte igång på det här tipset. Jag lämnade två tips samma dag. Det ena gick hon igång på, jag kommer inte ens ihåg vad det var. Och då säger han, hon gick inte igång på att flickor systematiskt utsattes, att 90 killar var omhändertagna och att det här pågick varje kväll under den här festivalen. Det hade inget nyhetsvärde. Menar att jag ska tro på det? Och så vidare. Och när man då tittar på vad de toppade med nästa dag, för då tänker man, okej, okay, det kanske var någon annan viktig nyhet då som gjorde att det här hamnade i skymundan. Men det som DN hade på sin etta dagen efter festivalen var att, att scouterna tappar medlemmar och att Förenings Sverige tappar medlemmar. Det var liksom den stora nyheten. Och de följande dagarna efter det här så fanns det, var liksom sommartorka. Det var inga stora nyheter. Kajsa, så att, ja. Om man är en del av den korporativa staten, då är det faktiskt en katastrof att föreningsscouten, verksamheten håller på att dö. Det är det. Du måste förstå det. Det är viktigare. Ja, det är viktigare. Ja. Och sen vill du också kanske dra dig till minne, som du har läst Fichtelius, så ska du veta att det, just det där jag citerade som du nu svarade på, det är ju en dubbelpipig fråga. Det är ju ett no-no enligt Erik Fichtelius egen bok om journalistikens gyllene regler. Man får inte ställa två frågor igen. Dödssynd. Riktigt pinsamt att se. Det värsta var också att så fort han hade ställt den frågan så flinade han åt dig. Som om han just lyckats med någon sorts seger. Citat. Ska man lyfta fram etnicitet i nyhetsrapportering, tycker du det? Slutcitat.
Ja, där kom den igen då. Ja, Han ställde den två gånger. Därför att det var där han tyckte att han satte dit dig. För att du har nämligen använt etnicitet i rapportering då. Enligt Erik Fichtelius. Ja, och det var det här som gjorde mig så perplex. För det är ju inte alls det min bok handlar om. Och jag berör det knappt. Utan jag berättar ju, som vi redan nu har sagt flera gånger, om själva brottet och om hur samhället reagerade på det. Sen så gick man ju sen ut och sa att det handlade om att man inte ville gynna SD, och eftersom de misstänkta förövarna bedömdes vara då majoriteten av de ensamkommande, och att det var därför man inte valde att rapportera. Men det är ju den enda gången som etnicitet överhuvudtaget kommer in. Så jag förstår inte varför det skulle vara liksom huvudfrågan i den här intervjun. Nej, det kanske inte är huvudfrågan, men det är fel svar, Kajsa, för rätt svar är, om, precis som du sa i intervjun, om det är relevant så ska man rapportera etnicitet. Annars blir det obegripligt. Till exempel, presidenten tyckte att det var en bra idé att ingen i Zimbabwe skulle få barnbidrag. Då måste man fråga sig, vilken president? Är han från Zimbabwe eller är han från någon annanstans? Och kan man inte säga att han är Zimbabwes president, det vill säga etniciteten, då blir det obegripligt. Sen har vi, förlåt, nu blir jag lika mästrande som Erik Fichtelius. Sen så säger han, det här är också ett skönt citat, Erik Fichtelius, Chang Frick som driver det som kallas för alternativa medier. Det är bara ett citat. Jag vet inte, har någon förklarat för Erik Fichtelius vad alternativa medier är? Eller tror han att Chang driver alla alternativa medier? Tror att Chang driver en rasistisk hatsajt. Var det inte så han sa sen? Det är först efter att han har frågat dig hur du gör honom till hjälte i den här historien då. Och sen var du tvungen att försöka ta dig ur det. Det är ett extremt ledande fråga. Nu ska vi se här. Det exakta citatet är: den du för fram här som en intressant person i sammanhanget är en som driver en sajt som utav väldigt många beskrivs som en högerextrem, främlingsfientlig propagandasajt. Det är inte alls en ledande fråga av många, Erik. Man kan fråga sig, vilka är dessa många som beskrivit Nyheter Idag som en högerextrem, främlingsfientlig propagandasajt? För det ligger inte riktigt bra. Det är en bättre fråga där. Va? Det hade kanske varit en bättre motfråga där än mig. Alltså, du var ju inte där för att ställa frågor till Erik Fichtelius om hans intervjuteknik. Så är det ju faktiskt. Ja. Nej, och jag trodde inte att jag var där för att prata om huruvida de här övergreppen överhuvudtaget hade inträffat heller. Nej, och nu? Hur är det med arbetstillfällen i Sverige? Regnar erbjudandena? Nej, det gör de ju inte. Men ja. Är du glad att du lämnade Sverige? Ja, men det var jag väl redan innan. Jag har alltid liksom varit intresserad av andra länder och andra kulturer så där. Men visst har det här är ju ett sätt att visa att jag hade rätt i min förutsägelse. Jag sa ju innan den här fanns på svenska så blev jag intervjuad av Kvartal. Och fick då frågan vad jag trodde att reaktionen i Sverige skulle bli. Jag skriver också i den engelska versionen i ett förord och liksom förutsäger vad jag tror kommer hända. Och det är ju egentligen just det som har hänt. Först tystnad, vilket, jag menar, den fick stor uppmärksamhet när boken i Storbritannien, men det var inte ett knyst hördes då i Sverige trots att den handlade om Sverige. Men sen då, antar att det blir någon tröskel när det har pratat så mycket om den utomlands att man ändå måste kommentera. Ja, då kommer det här, men då gör man det på ett sätt så att jag ska utmålas som någon form av främlingsfientlig, högerextrem. Ja, man försöker helt enkelt misskreditera mig då och budskapet därmed. För dina tidigare böcker, de har inte alls fått lika mycket uppmärksamhet egentligen i svensk media och inte lika negativ uppmärksamhet som den här. Men nu när du har publicerat den här så har plötsligt hela din oeuvre har recenserats nu. Ja, det är lite intressant. Som du säger, jag har inte alls fått mycket uppmärksamhet.
Min Sydafrika-bok fick en del positiva recensioner, bland annat i Expressen. Men sen efter den här kom ut då, så gick Kajsa Ekis Ekman gick ut och hon menar på att jag var, vad var det hon sa, min Normans tropikhjälm är inte längre osynlig, tror jag att hon sa. Och så går hon då igenom hela min författargärning och tolkar då retroaktivt in högerextremism överallt. Och även i den här Sydafrika-boken som fick väldigt fina recensioner i svensk media. Och där hon säger då att den tyckte hon först om, men nu har hon ångrat sig då. Och nu har jag tydligen bekänt färg. Där man tidigare var högerextrem internationellt sett, och så har jag liksom nu kommit ut ur någon form av garderob. Ja, det var mycket absurt att läsa hennes recension av det här, helt enkelt. Ja, och fler var de. Det var, vad hette hon på Journalisten i Sverige? För jag läste faktiskt den norska journalisten artikeln också om dig. Okej. Men den var väl inte riktigt lika enkel att förstå, för den var skriven på norska. Norska Journalisten, det har jag nog missat. Nej, inte om dig, förlåt. Om We Are Stockholm-händelserna. Men sen så skrev Svenska Journalisten skrev om vad de kallade drevet mot DN. Och den artikeln skulle jag vilja fråga dig om, för du citerar den i din bok. Jag tycker den sammanfattar det hela rätt väl. Ja. Förstår du vilken jag syftar på? Ja, det är den där det står någonting i stil med att attacken mot DN är en attack mot oss alla eller något sånt, va? Exakt. Det var till och med rubriken. Mm. Drevet mot DN är en attack mot oss alla. Ja. Ja, och det är ju lite där visar man ju då att det här sitter i väggarna, för om media verkligen var oberoende och inte drog sig för att också granska varandra, så skulle man inte hamna i den sitsen. Men det var ju inget svenskt medium, mig veteligen, som ställde DN mot väggen efter det här. Man frågade inte, jag menar, man citerade DNs egen Q&A där de gick ut och sa att okej, vi kunde inte bekräfta de här uppgifterna, därför körde vi inte storyn i princip. Men ingen ställde då följdfrågan, men vilka försök gjorde ni för att bekräfta uppgifterna? Jag menar, det är en naturlig följdfråga då. Ja, då sa man, när vi fick inte tag på den här polismannen, sa man ju också. Ja, men den här polismannen då, han säger ju själv att han försökte ringa ett antal gånger och att det var DN som inte ville prata med honom. Och om han nu ljuger, trots att det är han som har initierat kontakten och själv liksom vill vara källa i det här. Men låt oss säga att han då har fått kalla fötter, han ångrar sig och han ljuger om det här. Varför ringer man då inte någon annan? Det kan ju inte vara svårt att, jag menar, ring vakthavande, ring någon på kommunikationsavdelningen, ring någon annan som har varit i tjänst, ring någon som har tjänstgjort vid tidigare festivaltillfällen. Det finns ju en uppsjö med möjliga poliskontakter man skulle kunna ta där. Men det väljer man nog inte göra, och det ifrågasätter ingen av de andra medierna. Man begär liksom, man ställer inte DN mot väggen där och säger, men vilka ringde ni? Berätta nu exakt då, vilka försök gjordes för att bekräfta den här storyn? Och det är ju verkligen en story som var lätt att bekräfta, därför att som du sa, Chang erbjöd alla som ville att ta del av hans källmaterial, om man var journalist, det vill säga. Och norska Precis, journalisten de gjorde det. De här bandinspelningarna, och de, till exempel, har han ju erbjudit till alla, men ingen som har. Så det är ju egentligen en gratis story för den som vill. Ja. Så vad ska vi göra då, vi svenskar? Jag menar, du har ju uppenbarligen lämnat landet. Men vi svenskar som har en media som... För det här är ett exempel, men jag har gjort det här tillräckligt länge nu, Kajsa, för att kunna berätta för dig att det finns fler exempel på att de mörkar. Jag tror nästan lite mer illvilligt vid det här laget än vad du gör, men för jag tror inte bara det sitter i väggarna. Men vad ska vi göra åt det här då? För nu har vi ju uppenbarligen som folk en media, massmedia, som ljuger för oss. Alltså det är svårt. Jag måste säga själv att jag blev förvånad ändå, även om jag liksom förutsade det här i någon mening då,
så blev jag ändå beklämd och förvånad över liksom nivån på argumentation. Jag kunde inte i min vildaste fantasi föreställa mig att jag skulle sitta i liksom SVT och genomlida den intervju som vi har pratat om här. Att den typen av frågeställningar, där man ifrågasätter verkligheten. Liksom, där fakta som är obestridbara fakta ifrågasätter. Som om det aldrig hade hänt. Så lågt trodde jag ändå inte att svensk media hade sjunkit. Så jag vet inte. Jag är beklämd över utvecklingen. Jag tyckte mig se en ljusning ett tag. Där det ändå kom liksom, spelare som Kvartal. Tycker jag är bra. Man kom liksom mitt i. För förut du har de traditionella medierna. Och så har du haft det alternativa medielandskapet. Men inte så många liksom däremellan som ändå kan bygga upp en trovärdighet och vara någon form av motpol. Men det har man ju inte. Ja, jag vet inte vad som hände där. Det tog liksom stopp. Men det är klart att det finns medier med agendor. Det finns det i alla länder. Men i de flesta länder så har man då en tydlig motpol. Du har CNN, du har Fox News. Du har liksom två starka parter som granskar varann, försöker hålla koll på varann och är de första att liksom belysa den här typen av övertramp. Och du är inte tvungen att betala för någon av dem om du inte vill. Precis. Så är det ju också. Så jag har inget bra svar där. Jag vet tyvärr inte vad Sverige kan... Ja, inga bra råd där alls tyvärr. Ingen fara, Kajsa. Jag tror säkert att om jag fortsätter fråga varenda person som har blivit utfryst ur svensk offentlighet för att de har råkat säga någonting olämpligt eller bara sanningen, så kommer jag förr eller senare få det svar jag letar efter. Men jag vill tacka dig i alla fall för att du ville vara med i dekonstruktiv kritik. Är det någonting du vill tillägga? Jag tror vi har täckt in det mesta, va? Jag tror faktiskt det. Du får gärna stanna kvar på luren efter att jag har tackat dig. Tack så mycket för att du ville vara med, Kajsa Norman. Tack för att jag fick komma. Tack för att du har lyssnat på Dekonstruktiv kritik. Tack också till avsnittets gäst, Kajsa Norman. Vill du veta mer om detaljerna kring DNs mörkläggning av händelserna kring We Are Stockholm kan det vara en god idé att köpa och läsa Kajsas bok En alldeles svensk historia. Länk till den kommer att finnas på hemsidan www.aronflam.com. I löpande text under avsnittet, bara så att du inte blir förvirrad. Där kommer också Erik Fichtelius intervju med Kajsa Norman att ligga, samt en länk till Facebook där Nyheter idag publicerade den där så kallade parodin jag gjorde. Jag ber om ursäkt för ljudet. Beställ alltså Kajsa Normans bok hellre än att se parodin och begrunda vad som står i den. Några av de frågor som Kajsa Normans bok och behandlingen av den och henne efter publicering i svensk media lämnar efter sig kan jag svara på direkt med ett enda ord. Avfinansiera. Avfinansiera public service. Konkurrensutsätt public service och låt fria aktörer konkurrera med public service på lika villkor. Om det nu är så bra som dess tillskyndare hävdar borde det ju inte ha några som helst problem att klara sig i konkurrensen, eller hur? Dra in pressstöd, distributionsstöd och kulturstöd. Låt medierna överleva och gå under beroende på om du som läser, lyssnar eller tittar vill att de ska göra det. Det är fri media och fri kultur. De har dessutom mindre intresse av att mörklägga myndigheters fuck-ups om det inte är staten som är kunden. Det gäller konstnärerna och kulturkoftorna också. Konkurrensutsätt dem och visa att det inte bara är muter till kompisar som knappt klarar av att måla eller dikta med krita. Min ambition är att vara offentlig intellektuell. Jag kanske inte alltid lever upp till det och jag har mina kunskapsluckor, det ska gudarna veta. Men jag har aldrig uppmanat dig att inte läsa något eller bojkotta en text för att jag finner dess innehåll avskyvärt. Läs och döm själv, tycker jag. Eftersom det var en intellektuell borde svara på frågan, ska jag läsa det här? Att uppmana människor att inte läsa det ena eller andra är inte intellektuellt. Det är inte heller särskilt fritt, men så får de här människorna också bidrag av staten för sin verksamhet, så det är redan uppenbart att de inte är särskilt fria, eller som man brukar säga, maktens lakejer. Konkurrensutsätt dem,
så får vi se om de kan överleva på sin så kallade konst utan att stjäla från dig och mig. Det för nämligen det goda med sig att de får lära sig att överleva på egen hand, vilket är utvecklande för dem som människor. Vi kommer få en friare kultur i landet och i förlängningen kommer också de delarna av samhället bli mer meritokratiska. Vi kommer alltså få en allt bättre kultur och bättre konstnärer på kuppen. Utöver alltså att samhället sparar en massa pengar som det kan använda till bättre saker som skattesänkningar, avdrag eller varför inte ännu större skattesänkningar. Jag har också ett förslag om stora skattesänkningar, så håll i dig. Mer meritokrati skulle nämligen sannerligen behövas i Sverige. Dra in partistödet för alla partier också när vi ändå är i farten. Låt partier grundas på medlemmarnas egna bidrag så får vi ett levande och fritt politiskt klimat. Samt mer meritokratiskt, vilket verkligen vore bra. Våra politiker lämnar övrigt att önska. Andra frågor som Kajsa Normans bok En alldeles svensk historia ger upphov till finner du faktiskt svar på i min egen bok Det här är en svensk tiger. Där nämns också Dagens Nyheter, men om helt andra saker som har med det svenska undermedvetnas skugga att göra. Jag kommer försöka ha någon sorts event kopplade till releasen av boken också, där den kommer att säljas på plats efter att jag läst några stycken ur den, antar jag. Eller vad man nu gör på en sån där författarkväll. Samt en konstutställning med verk som skapats under processens gång. Så håll ögon och öron öppna genom att följa mig i sociala medier. Vänlistan på Facebook är full, men det går att följa mig ändå. Alltså genom att trycka på följ. Eller på min sida på Facebook, som jag tydligen har en och publicerar på hela tiden. Eller för den delen på Patreon, Twitter, Instagram, Gab om du orkar. Eller när jag orkar. Och sist men inte minst, LinkedIn. Skojar. Givetvis kan du strunta i LinkedIn. Jag ber dig, eftersom jag misstänker att den här boken kommer att följas av den sedvanliga tystnad jag numera sveper omkring mig som en kylig, lätt, fuktig, möglig gammal överrock. Men den sitter bra och jag måste säga att den klär mig. Dels för att jag nu burit den ett tag och har gått in den, men mest av allt för att, ja, en skönhet klär ju i allt. I den andan vore det alltså super om du beställde boken på nätet, droppa in på ditt lokala bibliotek och viska att de ska beställa boken Det här är en svensk tiger av Aron Flam. Och gärna bjuda in mig på författarsamtal också, så ska du se att det här budskapet kommer ut ändå. För oavsett om det är konstruktiv kritik och det här är en svensk tiger inte talas eller skrivs om, så växer antalet lyssningar obönhörligt. Fler och fler köper t-shirts och muggar. Första upplagan till boken är snart slutsåld, vilket innebär att budskapet når ut. Jag vet det, för bara något år efter att dekonstruktiv kritik började driva på för lika möjligheter snarare än lika utfall, så antar Moderaterna det som slogan i sin så kallade makeover, där jag och resten av väljarkåren alla inser att det mest är kosmetika så här långt, men ändå bättre än inget. Så att dekonstruktiv kritik påverkar är helt klart. Innan vi säger adjö, du och jag, så vill jag alltså tacka dig som stöttar dekonstruktiv kritik via Patreon, Swish 0768943737, 0768943737, PayPal eller Bitcoin. Du är en individualistisk hjälte och det är tack vare dig som den här podden kan göras. Min affärsmodell är, som du vet, att jag producerar och publicerar och du betalar bara om du tycker om det och vill att jag ska fortsätta göra det, eller om du vill att jag ska fortsätta för att du hatar av hela ditt hjärta och gillar den känslan med hyfsat jämna mellanrum. Så tack till dig som stöttar dekonstruktiv kritik via Patreon, Swish 0768943737, 0768943737, PayPal eller Bitcoin. Alla sätt att donera på finns också på hemsidan www.aronflam.com eller i beskrivningen av avsnittet, oavsett vilken plattform du lyssnar på. Ett särskilt tack också igen till dig som har förbeställt boken Det här är en svensk tiger. Du får ditt exemplar snart. I slutet av augusti har tryckeriet lovat att de senast kommer vara i din hand. Så om du inte beställt ett exemplar, gå gärna in under fliken merchandise på www.aronflam.com och beställ ditt exemplar nu, för första upplagan är snart slut. Tack till dig för att du har lyssnat kritiskt på dekonstruktiv kritik. Jag heter Aron Flam. Till nästa gång, ha en god tidsenhet.